Så, då ska vi lösa lite ekvationssystem. Jag har här y är lika med det här och x plus y är lika med det där. Och här kan jag använda mig av substitutionsmetoden och substituera ut y i ekvation 2 med det här 3x minus 2. Och gör jag det så kommer jag bara att få en ekvation som innehåller x här. Så om jag tar den andra ekvationen här då, x plus och istället för y så sätter jag in allt det här. Eftersom att jag har här då att y är lika med det där, då kan jag ju stoppa in det istället för y där. Alltså 3x minus 2. Och det här ska vara lika med 6. Stoppar ihop xen så får jag 4 stycken x minus 2 lika med 6. Jag adderar 2 på båda sidor så får jag 4 stycken x är lika med 8. Dividerar med 2 på båda sidor. Så får jag att, förlåt, dividera med 4 naturligtvis. 2 vinner jag ingenting på. Dividera med 4 där. Dividera med 4 där. Jag gick ett steg för snabbt fram. Så får jag att x är lika med 2. Sådär. Och vet jag att x är lika med 2 så kan jag stoppa in det i den här för att räkna ut vad y är. Så y är då 3 multiplicerat med x som är 2. Minus 2. Det här är då 6 gånger, nej, 3 gånger 2 det är 6 minus 2 det är lika med 4. Så svar x är lika med 2 och y är lika med 4. Så där har jag lösning till ekvationssystemet.